Kom, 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 här, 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 bakom dig. Ja, där, tack. Nå, inga problem. Du coachar Oden. Där inne, höger, där. Oden, vet du vad jag har hittat dig? En lama. Oden. Ja. Hitta en lama. Okej. Är det du, Filip? Är det du som inte ska ta lama, eller? Du kan ta lama, så du får lite material. Ja. Du kan kolla min trash loot. Nej, den är ett game, men alltså. Jag har typ inga ammo. Vad gör man inte för att protecta liksom Odin the King? Ja, min iPad dog. Säg det till Lukas. Vad gör du där? Hans iPad dog. Va? Ja. Så, Oden. Oden. Kom över fan lite kina så. Oden, här. Kom. Ta den här då. Oden. Ja. Här. Okej, tack. Han har en kärkan ammo. Jag har till dig, Oden. Eller Filip har till dig. Jag har. Men jag har varit i Filip då. Här ja. Tack. Se folk. Vill du köpa pistol ammo? Oh, bra. Skit i pistol ammo, jag tar det sen. Ja, men får jag ta lite material där? Ja, du kan ta en slut. Tack, för jag behöver gärna honom. Du kan inte droppa sniper eller pistolammo bakom dig. Tack. Bada, vad är det? Jag får lägga en. Vad skjuter ni på? Ja, jag är på en människa här, okej. Det är lite ens en lama. Har du annan pump? Jag tar den där pumpen. Kan jag känna på sniper-ammo? Joel, snälla! Här är du. Har du skjutit? Nej! Vem är som har skjutit? Är det Luke? Tack. Luke slänger och flinar. Tack, Kai. Det har inte kommit till mig igen, lukten eller? Jo, har du min sir? Ja, jag har en mini. Push. Yes, sir. Fast down to the end. Grabbar, jag eller protect, jag protectar. Oden. Ja, det är bra. Tror vi då någonting mer för? Då är Sveriges pistol. Oden, vill du ha någonting mer för kanske? Vad sa du? Han har en heavy, han har en heavy sniper om det är så. Här, tror jag. Stor kil. Jag vill gärna ha lite mer AI-ammo. Vill du ha en blå Oden? Ja, gärna. Om det finns. Det finns här och så ligger det skott här också. Ja, tack. Vet du så att du är den bästa Fortnite-spelaren? Det är en kille där. Två. Sniperen. Hej då. Det finns det igel om någon vill ha här. Cirkeln, Oden! Oden, vi behöver ni... Oden, vi behöver ni... Ja, Oden, kom! Kom med, kom här! Kom igen, Oden, där är vinst! Kom! Kom efter Filip här! Två gängar har vinst! Nu är du vinst, Oden, är du? Ja! Nu kan vi fan vinna det här! Ja!
Combien de fans du jeu avait? Et la sienne en d'ailleurs, ça. Ah, c'est bleu, bravo, on est sur la robe. Il faut pour le, y'a un coup de roule. Det springer fyra pers bara på i varandra. Det är stabilt. Men yes. Jag håller Oden hela tiden. Oden är ledare. Är du Oden? Får jag framför oss här? Vi landar på högbran. Landa på tåg med Oden. Där. Boll. Här är de. Bra, känna Oden. Ta lugnt Oden. Kom, följ med mig. Det var nog svårt att bygga när någon är bakom mig. Bra Oden! Härligt Oden! Akta bakom mig! Akta bakom mig! Bra Oden. Jag knockar en till. Grabbar, det är typ en kvar. Bra boys! Jävlar, jag har gjort ett OP, tror jag. Nej, vad gör du? Oden ska dricka den här stora kylen också. Vänta, Oden! Nej! Drick inte! Här! Ta den här! Minin är över dig! Där! Ja, tack. Ja, kul! Oden behöver en annan skott. Behöver du hur snabbt skott? Jag hoppas Oden fick den här killen. Ja, jag behöver ha en riktig skott, ja. Ja, jag droppar alla skott jag har. Tack! Kommer folk ut från stormen? Jag och. Jag hatar att man inte kan se hur folk, hur många kills alla har. Hur många kills har du, Troy? 5. Hur många har du, Fille? 2. Hur många har du, Oden? Noll kills. Ja, men du har gjort mycket damage på dem i alla fall, Oden. Det är bra. Du har hjälpt till mycket. Det är bra, Oden. Vi skulle aldrig kunna döda dem där om inte du gjorde så mycket damage på dem, så att... Ja. Troy. Troy. Den tar ju. Väcka mig inte. Han var väckan inte. Väcka mig inte. Vilken man vill ha väckat. Jag såg inte. Har du till folk bakom oss? Ska vi gå upp på hotellet? Det är folk på hotellet. Åh, oh, jag har åsan! Och jag har ås också. Jävla bottar! Alltså det var jävligt cleant. Ja, min också. Han gick såhär och bröt som en jävla kille. Åh, jag ska typ låta den så att jag sköter sönder. Yes! Ta det lugnt, Oden. Står du inte där? Ja. Finns det någon healing där ute? Det finns healing. Bra, Oden. Snyggt, Oden! Här över dig. Ja. Oj, nej, det är din skar, Oden. Såklart du ska skar. Oden, Oden. Du kan ta ramet om du vill. Det är till med hit där uppe. Kommer folk, boys. Där är en, på berget där. En här nere för oss. 149. Jag pushar. Jag har redan träffat en gång med typ 20 också. Okej, där blir jag nere racead. Han har ett HP. Och jag har ingen shield, så... En knockad. Ja, jag har shield också. Jag har shield också. Ja, men jag drar bara. Jag drar efter någon grabb här. Och den visar han här uppe. Oj. Vad? Oh, akta på Oden. Han smoker. Ja, shit. Jag blir skadad. Ja, jag kommer. Var är du någonstans, Oden? Jag är här. Ja, jag hjälper Oden. Ta det lugnt. Det står tre förstör. Nej, Oden, vänta! Höger upp. Oden, kom. Du kämpar ju.
shit, vad många de där är. Jag skyddar dig, drick chill, jag skyddar dig. Alla de där sniper. Akta Linda. Alltså vi kan inte gå oss pika. Au. Jag har Odin. Ja, bra. Någon behöver komma och bygga. Jag knockar en. Ja, jag knockar en. Ja, det är lugnt, de kommer inte... Odin, kom! Kryp till mig. 25 vit på en. 25 shield. Knocka en. Bra, revive mig nu. Ja. Ni är bäst. Har du avskott, Linkan? Ni är bäst. Nej, du är bäst, Odin. Han är knockan där borta, men han kommer väl bli revivad, antar jag. Akta till höger grabbar, för det var någon som jag typ lite sönder och han är... Knockan. Bra boys. Du, jag pushar om där bakifrån. Aj. Vi kommer att vinna det här. Ja. Det är de där vi får super. Om vi vinner det här så kommer det här bli en video. Ja, absolut. Fan vad nice, vi kommer på YouTube och grejer! Let's go! Yes! Ja, det har varit min dröm genom tiden, Odin! Köp den längst. Tyst, Johan. Ja, någon kommer hit! Knocka en. Kan du ta med lite? Tog du den i luften, eller? Ja. Knocka en med Heavy Sniper. Kom, följ efter mig, Odin! Jag tog med kit bara lite. Bra, Odin! Här lite, Odin. Ja, men jag gjorde det för din skull. Ja, men vi är ett lag. Vad för lag sen någonstans? Knock igen. Nu måste vi för fan vinna det här. Ja, det tycker jag verkligen. Oh, jag vet, ni pushar dem och så skjuter vi... Där. Det är en kvar! Vi har fan mycket kills alltså. Hallå grabbar! Nej, det är fan vi är mot den! Filip! Ja. Hej Odin, här är jag minis. Ja. Ja, tack. Han skjuter mig. Ja, Odin, ta han. Ja, Odin! Ta den sista grabben. Det är din kill. Vi kan gå för noscope. Vart är han då? Nej. På långt håll. Nej, Joel. Se vart han är, så att han skjuter honom. Här, ta den här snipen, den här är bättre, Odin. Den här snipen är bättre. Han står där. Ja, hej då, mamma. Jag har snipen, Odin, han kommer pika. Ja, jag kommer med snipen honom, jag lovar. Ja. Du har han, Odin. Jag skjuter sönder lite, bra. Ja, jag också. Eller nere, låt han vara, så bara snipe honom. Ja, ska vi pusha lite? Jag har orangepad. Vi kan gå på berget, andra berget. Kom nu. Jag har honom rätt. Jag springer, jag börjar pusha honom just nu. Han är ner fedis, han smet. Ja, men fortsätt, du tar. Men vart är han då? Han är uppe i luften. Är det då att jag kommer råka noscope han headshot typ? Jag skjuter ner. Har du träffat han noscope fram vid låt? Nej, men han kan ju redan vara. Skjut ingenting. Kan ni låta han komma hit ner till mig? Joel, skjut inget! Ser han upp till 90, så känner jag. Bra Filip, låt honom bara. Han klarar det. Tror den. Härligt. Du har den, Odin. Ja, jag ska. Fuck! Kom med fort! Oj, vi kom! Han sövrar sig. Ska vi ta honom eller? Ta honom och sövrar för vi, mig. Vi vinner där Filip. Jag tar honom skit mycket ändå. Tack. Kan inte vinna. Nej då. Bra! Härligt, Odin! 19 kills ändå.